folk, då kör vi. Vecka 36. Det är lite annorlunda idag. För folk klagar på att jag skakar som en spelberoende narkoman. Det är väl inte så långt från sanningen. Vecka 36. Vad släpps då? Svenska releasen av Xbox One. Ska vi se om vad vi med för något. Ja, vad är jag med? En Kinect. Oh, wait. Ja, vi ska det strömmas. Så kör vi den här Aerogarch N64 och Unirally SNES. Så står den bra. Så har vi PS1-spel, Air Combat. Jag har bara klart den här utgåvan tidigare. Och i samma paket fick jag Colony Wars. De här två för 18 kronor. Givet köp. Sen, inte för att bryta traditionen, så har jag Dreamcast. Time Stalkers. Tokyo Highway Challenge. Legacy of Kain Soul Reaver. Vilket är på tyska och var ett snedköp av mig. Men ja, det talar vi tyst om. Sen ska vi se här. Vänta, jag har ett till spel. Så höll vi på att glömma. Red Dog. Dreamcast, som sagt. Sen har vi Pac-Man World 2 till GameCube. Sen har vi Onimusha 2 till PS2. Gamla klassiker som jag inte hade original. Sen har vi... Vi tar den här. Beautiful Joe 2 till GameCube. Gillar detta. Inte bästa spelet, men det var ett okej spel. Sen har vi en 3 för att bryta trenden. Gears of War 3. Kör till 1-2, inte 3-1. Sen har vi Tales of Vesperia, inklassat nytt. Det är ett tillspel. Och nu till Crème de la Crème. Kirby till 3DS, Triple Deluxe. Har jag inte sen tidigare. Nu ska det spelas. Nu ska det spelas.